Titta på när de andra förlänger.
сос кверса, сотана, бегна пробу. Итан, великон, эклочон Христа, торге сон физка мину. Men du tycker det går ganska bra, ganska bra. Men du är inte för en andra, nej. Men du är inte sämre. Och den synden är större. Så vår Herre kan knäppa sig klar. För det luktar så unket och ord. Det är ja eller nej. Och det gäller för dig att du gör upp med Jesus mässa. Ska du vakna någon gång? Ska du vända dig av? För du missar ju alltid i liv. Ja det gör dig. Om du håller dig av. Du blir glad när han kommer till baksitt i dag. Han kommer snart.
ska ni ha, denna trogna lilla skara i Fläckefjord. Mitt i detta regn så står ni ändå kvar, det är helt otroliga. Så vi kör en liten stund här ikväll. Så får vi se. Jag tänkte faktiskt presentera pojkarna här. Allihopa här har vi mer eller mindre vad vi haft. En del väldigt mycket förflyttet i Jerusalem här. Utom en här som står på den sidan, men Stig Lindell. Ge en applåd. Genial. Humorist. Peter Karlsson. The man. Ja. Gott. Claes, du får vinka lite bara. Ja. Och så min minste son. Filip. Tack. Ja, de här åren som gått har man stötts och blötts och många anledningar och tänka och vrida och vända på saker. Och så står man kvar ändå med denna fantastiska person, Jesus. Som bara mer egentligen blir verkligare och verkligare. Och egentligen kan man säga så här att behovet av att hålla sig nära honom kanske aldrig varit så stort som det är nu idag. Du kan inte följa människor, du kan inte följa system, du kan inte följa samfund, du kan inte följa något annat. Du kan inte ens faktiskt förtrösta på något av detta idag. Det finns bara en som du kan förtrösta på. Och det är det som kommer att bära dig hela vägen. Och det har burit oss hit idag. Det kommer bära resten också. Ja, det är ungefär vad jag vill säga. Något mer sa jag inte just nu. Det blir bra. Ja, det blir bra. Okej. Come on.
kostar allt att följa ljus. Det kostar allt. Det kommer att kosta oss allt. Det kommer att kosta oss allt. Det kommer att kosta oss allt. I Sverige och Norge. Det kommer att kosta allting. Allt som jag kommer att kosta oss allt. Kommer att kosta. Thank you.
Ni ser verkligen trötta ut. Måste jag ärligt säga. Vi kan ju bara köra några låtar. Det är helt okej om ni vill gå hem eller så. Hur många är det som vill gå hem? Det är ingen som vågar lyfta upp handen här nu. Då hade jag tänkt säga, ja men gå hem då. Nej men... ja, tänkte så i alla fall. Ja du verkar ju pigg och glad. Vad heter du? Arve? Andreas! Hej Andreas! Får jag hälsa på dig? Coolt! Hej Andreas! Det vet jag inte vad det är, men det är säkert bra. Okej, då kör vi lite grann med. Yeah. Fuck!
ska ni ha. Tack. Vi ska spela en låt som är, jag menar, vi hade något som i Sverige för många år sedan som heter Progrörelsen, och det var, kan man väl säga, det var liksom en socialistisk revolution, kan man väl säga, som pågick i Sverige under 70-talet. Och i det vevan så blev jag frälst. Jag mötte Jesus den 1 november 1970 och blev helt överrumplad av honom. Och sen så var det på en helt annan väg jag gick, och han tog, man kan säga, han tog mitt hjärta, han tog mitt liv, han tog allt. Jag gav det till honom faktiskt. Jag sa det, om jag ska göra det här, då måste det liksom bli for real, annars så gör jag inte detta. Och det blev for real ganska många gånger. Ibland har det väl kanske inte, man var inte alltid varit 100% ärlig, men jag kan ju säga en sak i varje fall, att det började någonting där som sedermera blev Jerusalem 5 år framåt. Jag hade ju ingen koll på någonting egentligen. Jag visste inte vad man fick göra och inte fick göra. Och jag kunde spela rock'n'roll och jag ville sjunga om Jesus. Så det var väldigt enkelt. La ihop båda grejerna och så körde du. Och jag visste liksom inte mer än så. Det var ett hjärta som brann för min tro. Jag tror att om vi ska se saker hända, så behöver vi brinna för vår tro. Inte bara ha vår tro. Inte bara liksom acceptera att vi tror, utan i en sorts han finns ungefär, va? Utan bara liv måste också vara här efter. Det har varit många utmaningar på den vägen, men jag säger att den dagen så förvandlade mitt liv. Jag, min flickvän som hade gjort slut med mig, hon blev nyfiken över från polarna att jag hade blivit religiös, som hon sa. Så undrar hon, jag tyckte att jag hade förstört mitt liv och att jag liksom hade pajat allt för mig själv då. Så tyckte jättesynd om mig och ringde mig och mer eller mindre sa då, okej, vad har hänt liksom, och var lite nyfiken. Vi sa väl inte, frågade väl inte direkt, men vi träffades och Jesus hade verkligen förvandlat mitt liv. Och så, jag såg en annan människa som kom emot mig där vid busshållplatsen. Det var inte samma människa. Och ja, otroligt manipulerande och fruktansvärt otrygg i mitt liv. Så jag liksom levde därefter. Och så hon såg mig, så frågade hon om vi inte kunde vara tillsammans. Vi satt faktiskt hela kvällen och pratade, och så sa hon, kan vi inte bli tillsammans igen? Och så sa hon, nej, jag tror inte det funkar riktigt. Du är liksom inte frälst, och det är jag nu, va? Ja, men vad då, kan man inte hänga ihop ändå? Nej, men så, jag vet ju vilket liv du lever. Vi har ju levt det livet, du och jag. Jag kan inte leva det längre, det funkar det liksom inte, va? Och det var ganska mycket grejer som jag kände att jag plågade mig, va? Så jag släppte allt det där. Och till och med bandet jag var med i, det blev ju liksom mitt sista offer. Det var det svåraste faktiskt. Musiken var nog det som har satt allra mest i. Jag släppte i varje fall det och sa okej. Okay, så kanske aldrig spelar elgitarr och rock'n'roll hela mitt liv mer. Och då får det väl vara så då. Bara jag får det. Jag var desperat. Och när man är desperat så sträcker man sig längre än vad man vanligtvis brukar göra. Då brukar liksom, tar man tag i en sak som man kanske inte vågade riktigt. Men ofta så är det så med oss, va, att om vi ska få någonting så måste vi släppa det. Men Gud kräver faktiskt av oss att vi vandrar i tro. Och vad är att vandra i tro? Det betyder att jag faktiskt går ut på väldigt tunn is i mitt eget sinne. Jag tänker, alltså shit, det här kommer ju aldrig funka. Men jag vågar ändå, så jag tar ett steg och så släpper jag det här bak. Och så tar tag i det. Och så är han där. Och det har varit under alla dessa år. Jag snackar 43 år. Han har varit där alla dessa år. Och om han har varit där alla dessa år för mig, så kommer han att vara där alla dessa år för dig. Men du vet, vi behöver vakna upp. Vi behöver vakna upp. Vi sover otroligt mycket, det gör vi. Och jag kan säga så här, de här sista året så har mycket gott i mitt liv. Och jag känner att Gud talar, han talar. Han säger, Uffe, förbered dig för det här som du har nu. Den tid ni har nu, haft i Sverige och det här. Den är så tryggheten som vi kallar det. Det kommer inte att finnas så mycket mer. Det kommer att komma andra saker. Du kommer bli tvungen att tro på mig. Och om du förbereder dig, så kommer du också vara en person som hjälper väldigt mycket andra som inte har förberett sig. Nu är det så att i sitt hjärta, man får liksom inte de här grejerna bara hur som helst. Man, i sitt hjärta måste man bestämma sig. Så jag pratar lite grann här nu, men ni bad mig att snacka, så gör jag det. Men jag säger bara att det som han gjorde i mitt liv där, det var faktiskt den första kärleken till honom. Och han är ju en person, va?
så att man kan älska honom. Och när jag fick tag på det så, så skedde ett under i mitt liv. Det var mycket som bröts. Hårdheten i mitt hjärta och fruktan, så mycket rädsla inom mig för att visa vem jag var. Allt det här, det bröts och försvann jättemycket. Och så frågade hon mig då, min flickvän, hur ska jag bli frälst, frågade hon. Jag tänkte, ja men det funkar ju inte så liksom. Vadå, du kan ju inte bli frälst för att du ska vara upp med mig liksom. Ja men jag vill bli frälst för jag ser på dig så. Okej, då måste du gå i en kyrka, sa jag. Så lyfte upp handen, för det var vad jag hade gjort. Jag har gått i en kyrka och lyft handen upp handen. Och så sa hon, okej, men då gör vi det, sa hon. Och så kollade jag i tidningarna. Jag visste ingenting, va? Kollade i tidningarna. Det fanns något som såg någorlunda bra ut. Och så hamnade vi på ett möte som inte alls var speciellt bra. Men hon satt där bredvid mig. Och så hade vi några vänner som hade precis fått då. Det var John Brandström, hans fru. Och så, jag vågade inte ens titta, för det var ganska hysteriskt det mötet. Och jag var livrädd. Jag tänkte bara, gode Gud, alltså, hon kommer ju aldrig bli frälst där. Och så gick vi ut och så säger hon bara till mig, nu är jag frälst, säger hon. Och så sa bara, nej, det kan du inte vara, så det har ju inte hänt någonting, du har ju bara suttit där och tittat liksom. Jo, men jag frälsar honom. Eller säger hon då, nej men lägg av, så du är ju inte frälst, kan du inte vara, du behöver inte lyfta pannan, du har inte gjort något då. Och så då sa jag liksom till, vi började argumentera där. Jag sa, lägg av, du är inte frälst, du kan inte vara frälst, du har inte gjort något av det här liksom. Och då säger Jonsson, står bredvid, men om hon säger det, då får du väl tro på det här. Då tänkte jag, okej, då får jag göra det då. Så bara, han vet ju mer än mig, va? Han har ju hängt med mer än jag har gjort. Va? Och hon var frälst. Och hon gifte oss sen. Och 5 barn och en av dem är där. Och 9 barnbarn. Och hur mycket som helst. Det bara regnar in unga. Men jag kan säga en sak. Det som är nummer 1. Det är tron, kärleken på honom. För vi ska alla en gång göra räkenskap inför honom med våra liv. Tron på honom är det som bär oss. Att älska honom överallt. Han säger det. Älska mig. Och jag älskar honom. Då faller saker på plats. Det är helt otroligt vad det faller på plats. Och när vi älskar massa andra saker på sidan av honom, så blir det väldigt stökigt och jobbigt för oss. Men jag älskar honom. Och lägg saker på plats. Sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska du få allt det där andra. It's cool. Very, very cool. Ja, så vi spelar en det är ingen progglåt detta, för det är liksom, jag har ett anti-progglåt. Jag är väldigt trött på det där snacket som var solidaritet och sådär. Och så egentligen det enda man tänkte på, det var att jag ska få det bra. Och då reagerar jag, det har ju alltid gjort så. Ja! We'll be right back.
för man får alltid kämpa för det som man vill ha. Kan ni nå med låt eller? Okej, vi kör dem igen. Yeah.
the future without you. It must be terrible to live without you. Thank you.